Jag tänkte visa vad jag har fått i födelsedagspresent. Så jag tänkte visa vad jag har fått mer av det, så jag tänker att vi kör igång. Så först har jag fått en jättefin jacka som ser ut så här. Den är beige och superskön och väldigt så här snygg. Och den har då som sagt såna här armar här. Sen har jag fickor här. Jättesnygg verkligen. Så jag ska sätta på mig den och den kommer från H&M. Så supersnygg. Alltså den är bara så här helt enkelt. Jag skulle kunna vinkla ner det lite. Så här ser den ut. Den är super, super skön. Och super snygg. Alltså den har verkligen fickor. Och jag är så nöjd med den här. Alltså den är super snygg. Och ja. Jättefin. Och sen så fick jag det här halsbandet också. Det är super, super fint också. Så den här jackan är jag jättenöjd med. Och sen så har den en luva här bak. Sen så har jag fått en till jacka som ser ut så här. Den är jättefin och den har så här röd. Ja, så här ser den ut helt enkelt. Och den har också en luva. Som jag tänkte sätta på mig nu. Och den här kommer från Cubus. Och så här ser den ut på. Jag tycker den är också jättesnygg. Alltså den är skön och den har också en luva. Och så här ser den jackan ut. Som jag har fått. Supersnygg. Med det här halsbandet till. Då är det jättesnyggt också tycker jag. Så ser det ut. Ja. Så. Jättefin. Ja. Så ser den ut. Och lite i den så har den lite såna här också. Såna här hållar som är skön. Och sen så har jag fått en t-shirt också. Och den ser ut så här. Så står det Puma på. Och så. Sen har jag också fått en t-shirt. Där det står Puma på också. Jättefin. Och sen så har jag fått ett par byxor. Eller leggings som det heter. Som också ser ut så här. Och så står det Puma på. Sen så fick jag en sån här gratis tröja med. Och nu ska vi se. Den ser ut så här. Så den liksom är en luva och sen så är den så. Och så är den så här knyte här nere. Och så står det någonting här på. Och sen så har den typ en luva här. Den var också snygg. Så ja, det var den jag fick. Sen så fick jag också. Jag ska se om min väska. Jag tror inte, men jag fick
träningsbyxor. Jag fick ett par träningsbyxor, men jag vet inte vart de är. Så jag tänkte att vi sätter på det här så visar det på. Då kan vi börja med det. Ska vi ta tröjorna till det sen. Och så klart så kommer vi visa allt detta på. Det går bra. Men jag spelar in så det är det går bra. Det går bra. Inte de senare. Det är värre om jag reser mig upp. Jag får springa. Så, och så får jag inte visa er för mycket. Jag spelar in. Okej. Nu har jag tagit på mig dessa kläder jag fick. Så, nu ska vi se här. Först den här tröjan. Från Puma, jättesnygg och väldigt så skön. Och sen dessa. Och sen, jag vet inte om man såg, men